Hej hörni, förlåt att det har varit så dålig uppdatering här på sistone. Men det beror faktiskt också på en sak. Och det är nämligen så att jag har flyttat. Några av er som känner mig, kanske de vet det. Men ja, jag har i alla fall flyttat. Och jag har flyttat till Bollnäs och i min bästa väns gamla lägenhet faktiskt. Ni vet, min bästa vän Noah och hans lilla syster Melissa som har synts här på min kanal tidigare. Som jag har, ja, jag har ju filmat en massa videor i deras lägenhet. Och nu bor jag i deras lägenhet för att Melissa och hennes mamma har flyttat till Göteborg. Där hennes två stora systrar bor. Och en av hennes stora systrar har fått ett barn, så att då blir det liksom lättare för dem att bo där, så att de kan träffas mycket oftare. Och liksom Melissas mamma då, Melissa och Thomas mamma, har då ett barnbarn i Göteborg, så att då vill hon liksom vara där och kunna träffa dem mycket oftare såklart. Och då bestämde vi oss för att vi vill ha den här lägenheten, jag och mamma. Så att, och vi fick den, så att nu bor vi här och jag har Melissas gamla rum. Och min mamma har Noahs gamla rum. Och alltså det känns lite overkligt. Men alltså ändå kul. Alltså, jag har ju varit här så många gånger. Så att det här har redan känts som ett andra hem för mig. Och nu är det mitt hem. På riktigt. Och ja. Just nu bor Noah med sin pappa som också bor i Bollnäs. Så att vi kan träffas mycket oftare när vi gör videos. Men jag och Melissa kan inte träffas lika ofta. Ja. Så det är lite tråkigt. Så att det kommer inte komma så mycket videor på vår gemensamma kanal. Men jag och Noah kanske kommer göra en hel del videor framöver. Så ja. Leva och vänta och se. Men i alla fall. Jag har Melissas gamla rum. Och jag har inte hunnit packa upp allting. Alltså just nu ser det ut så här. Alltså jag har ju Melissas gamla text kvar som hon hade i sitt rum. Follow your heart. Så det är den vill jag ha kvar. Och ja, jag har inte hunnit packa upp alla lådor än. Och jag har köpt en magnetfältavla som sitter där. Men den ska inte sitta där sen, utan jag ska ha en spegel där sen. Och garderober där. Och sen, ja, lite grejer har jag nu fått upp. Men inte allting. Och de grejerna som står där ska inte stå där. Och de grejerna som står där ska inte stå där. Utan jag har dem bara där tillfälligt. Tills jag vet var de ska stå. Tills jag har packat upp allting. Och keyboarden står här. Och mikrofonen. Och ja. That's it. Och jag sitter liksom i min säng just nu. Liksom, ja. Så ja. Ja, men det är väl det. Och avsnitt 3 av julkalendern och avsnitt 10 av tvillingarna kommer att komma så småningom snart. Jag ska redigera dem idag, så att de kommer väl förmodligen upp antingen ikväll eller imorgon. Det beror på hur mycket jag hinner. Ja. Så. Då vet ni det. Ja, då vet ni varför jag inte har kommit en video. För att jag har flyttat. Och då kommer ni få se videorna framöver. Alltså. De videorna som kommer framöver. Kommer att vara. I. Nya rum. I Melissas gamla rum. Som vi även har filmat i. När ja, jag, Noah och Melissa, när jag har varit här på besök. Så så kolla gärna in några av våra gamla videor som vi gjorde här. Så vet ni lite hur det ser ut. Förutom möblerna, de är ju helt annorlunda. Men ja, ni fattar. Så kolla gärna in några av mina videor som jag gjort tillsammans med Melissa och Noah. Och framöver kanske kommer någon ny video med Noah, vem vet. Och men Melissa blir lite svårare. Men
vi kommer träffas någon gång. Jag har funderat på om vi skulle träffas någon gång under sommarlovet. Men vi får se. Ja, i alla fall. Men då vet ni. Updated. Ja. Men då hörs vi i nästa video som kommer, ja, snart. Om jag lyckas få ihop någon av tvillingarna eller julkalendern. Ja, då ses vi i de videorna. I alla fall, ja, vi får ha det så bra. Så ses vi i den nya lägenheten framöver. Hejdå!